Jonesboro. Vad du ska? Tuntjävel. Alla snälla skit om du kan lika gärna gå härifrån alltså. Det kan jag inte vara. Springfield. Jag tycker inte vi ska ta ihop det. Kompis längre. Okej, och ska jag bry mig om dig? Jag ska hämta på dig. Jag ska verkligen göra. Din jävla idiot. Din uppslåta jävla idiot. Flickförtjut. Det kan ingen lita på. Columbine. Du är ingenting. Alla pratar bakom din rygg. Ditt liv är meningslöst. Virginia Tech. I'm dead. I'm deeply. But they are walking and talking and knocking.